Den här presentationen handlar om Afrikas historia under senare delen av 1900-talet. Det som jag har valt att kalla för frigörelsen. Det är då förstås frigörelsen från imperialismen, det koloniala förhållandet. Och vi kan ju börja där med själva namngivningen av den här perioden i Afrikas historia då. Man kan prata om två olika begrepp här, avkolonisering eller frigörelse. Båda pekar egentligen på samma sak, nämligen att efter andra världskriget så blir de afrikanska länderna självständiga. Och sen används då två olika beteckningar på det här då, antingen avkolonisering eller frigörelse, eller kanske både och. Och det man kan vara medveten om här är lite att de här pekar på lite olika saker. Den traditionella beteckningen, det som skulle jag tro ofta står i historieböcker, det är just avkolonisering. Det här har kritiserats av en del historiker just därför att det betonar just kolonialmakternas handlingar. Det är liksom som att här kommer de europeiska stormakterna någon gång i slutet av 1800-talet och så erövrar de hela Afrika. Och sen efter ett tag så är det återigen de här kolonialmakterna som bestämmer sig för att släppa de afrikanska staterna fria. Och det här kan då kritiseras därför att ja, det blir återigen det här att Afrika och afrikaner, de är någon slags objekt som bara utsätts för handlingar från andra sida, europeernas sida. Och då kan man istället kalla det här då för frigörelsen. Och då betonar man snarare de afrikanska gruppernas och personernas handlingar. Naturligtvis så är det här en kombination. Det var ju både afrikanska aktörer som drev fram självständigheten och det var europeiska aktörer, stormakterna i Europa, som förr eller senare valde att inte försöka hålla kvar sina kolonialimperier. Så naturligtvis är det en kombination, men det ligger ändå någon slags, ja, vad är det vi betonar när vi beskriver det här? Och eftersom det här handlar om Afrikas historia så har jag valt att kalla det då för frigörelsen och inte för avkoloniseringen. Men det är ett perspektiv som jag har valt att ta. För att förstå det här så kan vi titta lite på imperialismens effekter. Det känner du förhoppningsvis till en del redan om, så jag tar det här bara i stora drag. Imperialismens effekter är också väldigt, väldigt många, så jag tar några stycken här. Jag hinner inte med att gå in i detalj på dem. Men det kan ju vara bra att ha koll på kartan över Afrika under imperialismen, när Afrika är uppdelat mellan de europeiska stormakterna på det här sättet då. Olika färger. De enda stater i Afrika som då upprätthåller någon slags självständighet som inte är ett kolonialt förhållande till någon europeisk stormakt är just Etiopien och Liberia. Några saker som är bra att känna till om det här imperialismens styre, det koloniala styret i Afrika, det man kan skilja på det på lite olika sätt. En vanlig sak man brukar ta upp, det är den här frågan om direkt eller indirekt styre. Alltså kolonialmakterna styrde på lite olika sätt i sina kolonier. Ett sätt var det direkta styret, när kolonialmakten gick in rakt av, införde sina lagar och regler, sin administration. Kolonierna skulle styras så mycket som man styrde i moderlandet som möjligt. Och lite generaliserande brukar man säga att det här är typiskt för de franska kolonierna i Västafrika framförallt då. Men det gäller, alltså ja, det ser lite olika ut, men det är lite typiskt för det franska styret. Och i det här, i det direkta styret, så ingår då att man skiljer på, medborgarnas värdighet. Det är ju de vita
hitta de som kommer från Europa, som är de som är fullvärdiga medborgare. De svarta eller på annat sätt färgade personerna i de som är afrikaner, de är inte lika mycket värda. Så det är en tydlig åtskillnad i det här direkta styret. Den andra huvudtypen av styre brukar kallas för indirekt styre, och också återigen lite generaliserande brukar man säga att det är typiskt för det brittiska styret, i alla fall i Östafrika, Nigeria och så. Och det indirekta styret är framförallt i områden där det inte är så många vita från Europa. Så det är svårt för europeerna att styra direkt. Och då tar europeerna och styr genom att de stödjer sig på en befolkningsgrupp i landet och ger den förmåner och bättre position, medan då de andra grupperna i landet får det sämre. Och på det här sättet, ja, det här är ju en strategi av, man brukar kalla det för söndra och härska, så man splittrar befolkningen, stödjer sig på en grupp och trycker ner de andra grupperna. Då får man med sig den där gruppen man stödjer, men de andra kan man kontrollera och dominera. Och det är lite typiskt för till exempel hur det är i Nigeria, även i Rwanda och så. Så är det ofta indirekt styre, och det skapar då problemet med det indirekta styret är att det ger en konsekvens efteråt, nämligen att det är splittringar i det här, i den afrikanska staten som sen blir självständig, där det är vissa grupper som har haft det bättre under imperialismen medan andra har haft det sämre, och det kan skapa konflikter efteråt då. Ytterligare en faktor är det som man brukar kalla för nybyggarkolonier eller settler colonies. Alltså i vissa områden i Afrika så flyttar in relativt stor andel vit befolkning. Och då, ja, de områden brukar man kalla just för nybyggarkolonier. Det finns någon idé där från imperiemakten att de här områdena ska vi helt enkelt ta över. I slutändan kanske helt och hållet, att det bara ska vara vita där. Men i alla fall så flyttar det in många vita. Och det är typiska sådana områden är till exempel Sydafrika förstås, men även Algeriet i det franska kolonialimperiet, där funkar det på det sättet. Och i de här nybyggarkolonierna, där då när ett land sedan blir självständigt, då kan det förstås uppstå konflikter mellan de här vita kolonisterna som har bosatt sig och bott där i en eller två generationer och då upplever det här som sitt land, samtidigt då som den afrikanska befolkningen i området upplever de här som inkräkter, och så blir det konflikter därigenom. Så de här olika strategierna för kolonisering som européerna använder sig av i Afrika, de ger upphov till konflikter sen då när de afrikanska staterna blir självständiga. Några andra saker som jag inte ska gå in på så mycket, men som är viktiga att känna till, det är ju ekonomin förstås. Kolonierna blir ju råvaruleverantörer till moderländerna, så de ska ju inte ha någon egen industri, utan industrin ska liksom finnas i Europa under imperialismen, och Afrika ska leverera råvaror. Det här brukar ofta beskrivas som liksom en kolonial utsugning av rikedomarna som finns i Afrika. Naturligtvis så, som sagt, även om det flyttar in vita i en del områden i Afrika, så är det inte tillräckligt för att kunna styra och kontrollera de här områdena. Och därför så behöver imperiemakterna utbilda afrikaner också för att hjälpa dem. Och det här är tydligast i områden där det är indirekt styre, men förekommer även där det är direkt styre. Och det här leder till att det uppstår en ny elit i Afrika. Människor som fått västerländsk utbildning, som
de vita tänker sig ska fungera i kolonialadministrationen och hjälpa till där, eller att de ska ingå i armén, krigsmakten, och hjälpa till att upprätthålla ordning. Och någonting som är väldigt, väldigt tydligt är att det är de här då, de som har fått en västerländsk utbildning och liksom kommit någonstans i kolonialadministrationen eller i den koloniala armén, det är oftast de som blir ledare för den afrikanska självständighetsrörelsen sen. Och med det här så kommer ju också då nationalism, som också då mer eller mindre importeras från Europa. Européerna var ju nationalister, och ofta har de den här idén att i kolonierna i Afrika, där ska man helt enkelt lära ut på typ samma sätt som man gör i Europa. Så när man sätter afrikaner i skolan i till exempel franska Västafrika, då får de lära sig Frankrikes historia och lära sig att Frankrike minsann, det ska man vara stolt över, och det är det bästa som finns liksom. Och då med tiden så börjar förstås de här afrikanerna som får den här utbildningen börja liksom fundera på det här, så här, men ja, varför ska vi identifiera oss med Frankrike egentligen? Borde inte vi snarare identifiera oss med, ja, vårt eget område i Afrika? Och på så sätt så uppkommer liksom en afrikansk nationalism som en slags reaktion på detta. Och den här går ju ihop med det tidigare existerande koloniala motståndet. Alltså, många var ju missnöjda med att vara dominerade av européerna på det här sättet. Och genom nationalismen så får de liksom en ett sätt att uttrycka det som européerna inte kan strunta i hur som helst. Därför att tidigare då så när afrikanerna gjorde motstånd, då behandlade européerna det som att ja, men de är bara obildade barbarer. Men när afrikanerna då börjar kunna uttrycka sig med samma terminologi och prata om nationer och medborgarskap och sånt här på samma sätt som européerna, då är det i alla fall svårare att bara strunta i det sådär. Man kan ju fortfarande slå ner och hålla det nere med våld, men det blir svårare att bara liksom prata bort det på något sätt. Själva självständigheten då, den kommer då efter andra världskriget. Och ja, här är en karta över de afrikanska länderna, och det är då inskrivet när de får självständighet. Och tittar man på den här så kan man se att väldigt många blir självständiga på 1960-talet, inte minst året 1960. Så det är alltså inte direkt efter andra världskriget, utan det är några år efter andra världskriget. Och så. Man kan också lägga märke till att det finns några undantag, ett par länder får självständighet före andra världskriget, men de flesta är efter. Och alltså världskrigen, första och andra världskrigen, är viktiga orsaker till det här på två olika sätt. Det ena är att under både första och andra världskriget så deltar soldater från kolonierna i européernas krigföring. Och det här leder till flera effekter. Dels är det så att de här soldaterna då som deltar, som ofta fraktas till exempel Europa och deltar i krigen där, i första världskriget men även i andra världskriget, de upptäcker liksom, alltså européerna har ju spritt en myt, en rasistisk myt om att de är naturligt överlägsna de svarta. Men de här afrikanska soldaterna som är med i världskrigen, de upptäcker att det där stämmer ju inte. Alltså skillnaden som finns, det är att européerna har bättre teknik och liksom bättre militär träning och så. Men de här afrikanska soldaterna som är med i världskrigen, de får ju tillgång till just det här, träningen och tekniken och utrustningen. Så då har de liksom klara belägg på att den här myten om att den vite mannen är naturligt överlägsen, den stämmer inte.
En annan effekt av att afrikanska soldater är med i världskrigen är att ja, då kan ju de börja ställa krav på någon slags, att få någonting i gengäld. De ställer upp för sina kolonialmakter, imperiemakter, och hjälper dem i kriget mot då, ja, Tyskland. Oftast är det engelska och franska kolonialsoldater då i krig mot Tyskland. Och ja, då kan de säga, ja men hej, nu har vi ställt upp. Ja, vad får vi för det? Och ja, då är frågan, vad får de för det? Världskrigen påverkar på ett annat sätt också, genom att de här europeiska stormakterna, de är helt slut. De är trötta redan efter första världskriget, men lyckas upprätthålla sina stormaktspositioner fram till andra världskriget. Efter andra världskriget så är både de stora kolonialimperierna, då Frankrike och Storbritannien, de är helt slut. Så de har inte längre förmågan att upprätthålla sina kolonialimperier. Det kostar mycket, i synnerhet som afrikanerna då håller på och gör motstånd och säger att nej, men nu vill vi vara självständiga. Då blir det till slut för jobbigt för de här gamla imperiemakterna att hålla kvar det, och då släpper de det. Det kan nämnas att Indien och indiska självständighetsrörelsen är väldigt mycket en förebild för Afrika här. Indierna har i princip en motsvarande situation som afrikanerna. Men ja, där man säger då andra världskriget är centralt för Afrikas självständighet, så är första världskriget väldigt tydligt för Indiens självständighet. Att då sätter deras självständighetsrörelse igång riktigt på allvar efter första världskriget. Och de får ju också en symbolisk ledare, Gandhi, som upprätthåller den här självständighetsrörelsen. Och det leder då till att i samband med andra världskriget så tvingas Storbritannien gå med på att Indien ska bli självständigt när kriget är slut, och när andra världskriget är slut så blir Indien självständigt. Och det här kan ju då de afrikanska nationalisterna peka på som en förebild. Ja, vi har redan pratat om den afrikanska nationalismen nu, så det är en tydlig faktor i självständigheten. En annan sak som spelar in här till att de här imperiemakterna backar undan, det är kalla kriget. Att det har blivit en ny stormaktskonflikt i världen mellan USA och Sovjetunionen, mellan kapitalism och kommunism. Och både USA och Sovjet är negativt inställda till de här kolonialvälderna och vill gärna se afrikansk självständighet, men sen vill de ju förstås att de afrikanska staterna ska bli kompisar med dem då. USA vill att de ska bli liberala kapitalistiska demokratier. Sovjetunionen hoppas sprida liksom sin version av socialism i de afrikanska staterna. Så Afrika blir på sätt och vis ett område återigen att exploatera, men nu då mer ideologiskt men även ekonomiskt för de nya supermakterna i kalla kriget. Ytterligare en faktor som vi kan fundera på här är panafrikanismen, som jag ska säga några ord om. Panafrikanismen är en slags, det fanns flera sådana här panrörelser, man kan kalla dem för övernationella rörelser. Det är idéer som påminner om nationalismen, men som går över själva nationerna och betonar större gemenskaper än bara nationerna. Och panafrikanismen, ordet betyder egentligen alla afrikaner. Idén med den här är att man ska betona Afrikas och afrikanernas gemensamma intressen, att de har mer som förenar dem än som splittrar dem. Så i panafrikanismens föreställningsvärld så ska liksom afrikanerna inte hålla på så mycket och bråka inbördes, utan snarare hålla sams för att förverkliga självständighet från kolonialmakterna. Någonting som panafrikanisterna gärna pekade på var just det här att
i samband med imperialismen, vad är det som gör att Europa kan lyckas ta över Afrika? Ja, det är just att afrikanerna inte samarbetar. De har inga gemensamma intressen, utan de bråkar lika mycket med varandra som med europeerna, och det kan europeerna utnyttja. Och då betonar panafrikanisterna just att istället ska vi se att Afrika och afrikanerna har gemensamma intressen och ska samverka. Och i det här uppkommer från början i USA, och det finns någon idé här om att skapa någonting motsvarande USA fast i Afrika, och en Afrikas förenta stater. Panafrikanism är nog viktig som en liksom inspirationskälla för motstånd mot imperialismen, men i realiteten liksom när det blir självständighetsrörelser, då hamnar ju det här på lite kollisionskurs. Alltså Afrika som helhet kontra den enskilda nationen. Vad prioriterar man? Och i praktiken visar det sig ju att de afrikanska självständighetsledarna, de prioriterar det egna området, det egna landets självständighet. Vi har liksom de här afrikanska självständighetsledarna, här har vi ett gäng av dem då. Kwame Nkrumah i Ghana, Jomo Kenyatta i Kenya och Julius Nyerere i Tanzania. Alla de här är liksom sådana som är mer eller mindre inspirerade av panafrikanismen, där Kwame Nkrumah är väl den som är den tydligaste företrädaren för panafrikanismen. Men i praktiken när de hamnar i ledarposition så satsar de på det egna landet. De här nya staterna som uppkommer har förstås en del problem. Man kan sammanfatta dem i tre olika rubriker. De afrikanska djupstrukturerna, det koloniala arvet och världsordningen. Jag ska säga någonting kort om de här. De afrikanska djupstrukturerna har vi redan varit inne på, så jag tänker inte gå in närmare på dem. Tänker bara peka tillbaks på dem, det här med de geografiska förhållandena och hur det påverkar. De här afrikanska djupstrukturerna med geografi och befolkning och så kommer att samverka med de koloniala gränsdragningarna. Och vi kan se det i en del fall i Afrika att det blir vad man nu får kalla för stater som inte fungerar, där Kongo brukar ses som praktexemplet på det här. Ett väldigt stort område, den moderna då, staten Demokratiska republiken Kongo som vi ser på kartan här, men geografiskt är det ganska stora skillnader i det. Det är ganska svårt att få en överblick i det här landet. Det finns en central regering i västra delen av landet, i huvudstaden Kinshasa, som har väldigt svårt att kontrollera de östra delarna av landet. Och det är mycket geografiska problem, men det är också etniska och kulturella problem. Att i västra delen av landet, där talar man ett visst språk och har en viss kultur, och i östra delen har man andra språk, andra kulturer, som gör att det blir väldigt svårt att hålla ihop det här landet. Och därför, det är därför man brukar prata om att det är då en stat som inte fungerar särskilt bra, och att det då blir att grannstater kan gå in och börja påverka inne i landet. Den andra faktorn här är det koloniala arvet, att de afrikanska staterna nästan utan undantag varit kolonier. Och en faktor som man brukar lyfta upp här, det är det man kallar för neokolonialism, och det betonar just de ekonomiska aspekterna av imperialismen och att det ligger kvar. Alltså kolonierna, de afrikanska områdena var ju råvaruleverantörer till den europeiska industrin, och det här betyder att när de blir självständiga, ja, vad har de? Jo, de har möjlighet att fortsätta leverera råvaror, eller så kan de försöka satsa jättemycket pengar på att försöka bygga upp en industri och konkurrera med Europa, USA, som redan har en starkare industri. Och det här leder lätt till att de hamnar i ett ekonomiskt beroende, ofta då till den forna imperiemakten. De fortsätter för att det är den billigaste vägen, det är den enklaste vägen att snabbt få någon slags
halvfungerande ekonomi i alla fall, är att helt enkelt fortsätta att acceptera de handelsavtal som imperiemakten vill ha. Då får man lite pengar i alla fall. Och så fortsätter det här ekonomiska beroendet. Och det där brukar då kallas för neokolonialism, att det är någonting som skapar problem för de här afrikanska staterna. En annan faktor som spelar in, det är militärmaktens roll. De afrikanska staterna har en militär då, som då bygger på den här gamla kolonialarmén som imperiemakterna har byggt upp och skapat. Men de som leder de här koloniala imperierna, de är ju då sådana här som har fått en västerländsk utbildning, varit en del i den västerländska militären, och de har oftast ingen identifikation med liksom befolkningen som de ska vara, ja, militär över och skydda. Och det här brukar pekas ut som en faktor till att vi ser väldigt många militärkupper i Afrika efter självständigheten. Att i många fall så är det någon arméchef som går in och störtar de regimer som finns och blir militärdiktator. Och liksom de allra värsta av Afrikas diktatorer under andra hälften av 1900-talet kommer till makten på just det här sättet. De är militärdiktatorer. Vi har Idi Amin i Uganda. Vi har Chambedel Bokassa i Centralafrikanska republiken. Och vi har Mobutu Sese Seko i Kongo, eller Zaire som landet kallades medan han styrde det. Ytterligare en sak som vi redan varit inne på är det här med splittring mellan olika grupper i landet, framförallt i områden då där man haft indirekt styre, som i, ja, det klassiska exemplet på det här är förstås från Rwanda, den här uppdelningen mellan Tutsi och Hutu, ja, det är väldigt snårigt att reda ut det där. Det fanns vissa sådana redan existerande grunder för en sådan uppdelning, men den var inte så tydlig innan då den belgiska kolonialmakten kom in och gjorde den väldigt tydlig och byggde på den för att kunna styra området. Det fanns, man pratade även om en tredje folkgrupp där då, Twa, som dock var väldigt liten i jämförelse med Tutsi och Hutu. Det fanns inte så många Twa i Rwanda. Jag vill också ta upp världsordningen som en faktor till problem. En sån är just alltså nationalstater, att när Afrika blir självständigt, då upprättas nationalstater efter en europeisk modell. Och det är inte så konstigt då, de afrikanska ledarna har ju utbildats i väst, de är influerade av västerländska idéer, och dessutom så har hela kolonialismen har ju också inympat en västerländsk infrastruktur på Afrika. Och ja, därför är det inte så konstigt att man bygger nationalstater. Problemet med ett historiskt perspektiv är att det här har egentligen inte funnits på ett sånt sätt i Afrika. Det här är liksom en europeisk statsbildningsform som man helt enkelt då har exporterat till Afrika på något sätt och slänger på afrikanska förhållanden. Och det där, ja, ibland kan det funka, men ibland funkar det inte alls bra. Och då får vi just de här situationerna med failed states, stater som inte fungerar. Och problemen där kan man nästan säga, de ökar just därför att hela världsordningen som vi har med bygger på att det ska vara stater som man förhandlar med. Och när det då inte finns några stater, vem är det då man ska förhandla med? Vem är det som ser till att människor får rättigheter och sånt? Ja, ingen, mer eller mindre. Och det här, vi kan se det här i en del problemområden i Afrika. Jag har nämnt Kongo, Somalia, ett annat sådant, även Sudan. Man ser just det här med att staterna som var tänkta, alltså man försökte skapa det, har liksom inte fungerat särskilt bra. Och då kan man fundera på, är det verkligen en
nationalstat som man ska ha i de områdena. Ja, för närvarande har vi ingen annan idé, därför att det är så vi har byggt upp vår värld. Så ja, då säger vi att staterna funkar inte där. En annan sak som skapar problem för de afrikanska aktörerna och de afrikanska ledarna när de blir självständiga, det är förhållandet mellan ekonomi, ja, den ekonomiska situationen. Alltså, de har ju då städer, utvecklade områden med mycket infrastruktur och sånt, som det gäller att få fortsätta fungera. Det är inget bra om liksom städerna förfaller eller avfolkas och så. Så det leder ju också in de afrikanska ledarna på att försöka, ja, just det här med neokolonialismen, att man då fortsätter på samma bana som förut, för då, ja, då håller sig ekonomin någorlunda i alla fall. Samtidigt ekonomiskt så är det då ofta att det är utländska, västerländska företag som kontrollerar råvarorna, som kontrollerar gruvdriften och så. När länderna blir självständiga, då säger ofta de privata företagen att ja, ja, men det är vi som har investerat i att bygga gruvor och sånt, så de är ju fortfarande våra. Och det här är då någonting som de afrikanska ledarna måste förhålla sig till. Och det här är också något då som bidrar till det här neokoloniala förhållandet. Och sen finns ju då demokratiaspekten, att det finns en vilja hos afrikanska folken att ha mer att säga till om, och det finns ett ideal, ett demokratiskt ideal, att det är klart att folket ska vara med och bestämma. Men de afrikanska ledarna då som leder länderna efter självständigheten, de hamnar lite i situationen här att de måste välja vilken som ska prioriteras. Ska de satsa på att hålla igång eller få igång en starkare ekonomi, eller ska de prioritera demokratin? Och i väldigt många fall så väljer de då att satsa på ekonomin i första hand, med ibland väldigt negativa effekter för demokratin. Men det där, och det kan man ju kritisera, samtidigt så kan man fundera på det. Det finns inom statsvetenskap och så finns det diskussioner om, ja, men vad krävs egentligen för en fungerande demokrati? Det kanske krävs att man har en viss ekonomisk nivå för att man faktiskt ska få till en fungerande demokrati, så att folk faktiskt har tid att sätta sig in i politiska frågor. Annars så funkar inte demokratin i alla fall. Så ja, det är ingen lätt fråga det där. När de afrikanska ledarna ska förhålla sig till ekonomin, då hamnar de ju i dilemmat mellan, ska de satsa på en mer liberal, kapitalistisk fri marknad, eller ska de satsa på något mer socialistiskt där de styr, då politikerna försöker styra ekonomin mer för att kanske få igång då en ekonomisk utveckling som gynnar då den fattiga befolkningen. Och eftersom det här är under kalla kriget, så när de afrikanska ledarna försöker välja här emellan, så gör de också ett val i stormaktspolitiken. Drar de åt det liberala hållet, då blir de kompisar med USA och får stöd från USA. Drar de åt det socialistiska hållet, då blir de kompisar med Sovjetunionen och får stöd därifrån. Och det stora dilemmat är ju förstås att, ja, om man då blir kompis med Sovjetunionen, då har man ju USA som fiende. Och tvärtom förstås. Och det här är någonting som också då leder till massa krig och konflikter. Att supermakten håller på att understödja olika upprorsrörelser. Så att Sovjetunionen stödjer upprorsrörelser som säger att de är socialister eller kommunister. Och USA stödjer upprorsrörelser som säger att de är antikommunister. Vilket leder till, ja, ännu fler inbördeskrig, ännu fler konflikter, och naturligtvis då till att supermakterna stödjer olika regimer som, ja, Sovjetunionen var ju själv en ganska hårt förtryckande regim, så det känns ju mindre konstigt att de stödjer andra diktaturer, men USA gör sig skyldig till sånt här också i flera fall, där det mest ökända kanske är just Mobutu i Kongo Zaire.
bör också påpekas att de afrikanska ledarna drar ju ofta lite åt det socialistiska hållet, just därför att de har den här neokolonialismen, det ekonomiska beroendet. Vill de försöka få till någon slags höjning av folkets levnadsstandard, så behövs ofta, tänker de, att ja, då behöver vi ta kontroll över gruvorna och det som finns i våra länder, vilket alltså är då att de ska förstatliga det, vilket är en socialistisk åtgärd, vilket då kommer att uppfattas som kompis med Sovjetunionen, och då får man USA som motståndare. Så det är ett väldigt dilemma för de afrikanska ledarna när de försöker göra det här. Antingen fortsätter de vara beroende av den forna kolonialmakten och då sker ingen utveckling, eller så försöker de ta kontroll över ekonomin och då får de USA som fiende. Ungefär så skulle man kunna sammanfatta problematiken. Det bör påpekas avslutningsvis, nu har jag pratat väldigt generellt här, försöka peka på problemen som finns och har funnits för de afrikanska länderna. Och för att visa på att ja, det finns interna faktorer, men det finns också externa faktorer som påverkar väldigt mycket. Samtidigt så är det viktigt att säga att det inte är likadant för alla. Alltså en del afrikanska stater har lyckats skapligt bra, medan andra har misslyckats väldigt mycket. Och jag tänker bara avsluta genom att nämna några framgångsexempel. Man kan lyfta Senegal i Västafrika, kan jag säga som det stora framgångsexemplet i Afrika. Därför att de har, ända sedan de blev självständiga, har de haft en väldigt stabil politik och ekonomi. Senegal är det land i Afrika som aldrig haft någon så här väpnad resning, att någon annan tagit över makten med hjälp av våld, utan det har alltid gått lugnt och fredligt till där. Så det brukar ofta lyftas fram som en förebild. Titta här, det kan visst funka. Ett annat land som på senare år börjat lyftas fram mer och mer som en förebild, det är Botswana i södra Afrika, som också efter en tidigare mer problematisk historia har fått nu en stabilitet och en ekonomisk utveckling som också inte bara hamnar i fickorna på ledarna, utan där den botswanska regeringen tydligt har satsat på att rikedomarna som de får genom sin ekonomi ska fördelas så att folket får ta del av det och så. Så också det är ett exempel på att man kan få det att fungera. Sen liksom skräckexemplet, det är ju kanske framförallt Kongo som skulle kunna beskrivas lite som sådär Afrika i miniatyr, att det fortfarande mer eller mindre är en slags kolonial situation i det området. Men jag tänker gå in mer på det nu. Nu har jag i alla fall försökt visa på huvudtrenderna som skapar problem för afrikanska stater, och i många fall än idag.